Det här är Jens Lapidus. Han som skrev Snabba Cash. Snabba Cash-serien som görs av ungdomar i orten. Som mördar varandra, som dödar varandra. Och han sitter i tv och pratar varje dag om bra saker. Jag tycker det är väldigt skumt. Att en advokat kan hitta på en historia. Och de gör film av den. Och att de använder ungdomarna i orten till att göra det. Och sen så lever de in sig i självaste filmen så pass mycket så att morden ökar. I år har vi haft 55 mord. Och vi vet att den kulturen av gangsterlivet bidrar väldigt mycket till att ungdomar tar till vapen och tar till droger, mördar varandra, gör konstiga grejer och TV4 sitter och supportar honom. Han är med varje dag efter 5. Jag tycker det är väldigt konstigt att de inte tänker på det. Och han tjänar otroligt stora pengar samtidigt som hans bok som han skriver, fantasibok som han har skrivit, gör filmer, serier för småbarnen och sen sitter han och pratar om brott i tv. Jag tycker det är skumt bara, jag tycker det är väldigt, väldigt skumt. Jag fattar inte hur TV4 tänker. Alltså, ungdomarna dör. Det är 55 ungdomar som har dött. Just nu var det en som var skjuten i Västerås igen. Och vi vet att den här kulturen håller på att ta Sverige under. Och alla ministrar sitter och pratar om det i regeringen. Att de vill göra någonting åt saken. Men ändå så får han sitta och tjäna pengar på både Snabba Cash och prata om brott i Efter 5 varje dag. Jag tycker det är skumt. Om inte någon tänker på det så tänker jag på det i alla fall. Jag säger inte att Jens Lapidus inte får tjäna pengar. Men jag tycker sättet han gör det på är väldigt, väldigt konstigt. Och jag anser att det borde vara någon slags koll, någon slags system, någon slags instans som säger hallå, det är faktiskt massa ungdomar som dör på grund av de här grejerna. Och någon som kollar någon statistik någonstans som kollar och säger att det här ska inte gå till på så sätt. Men då så gör det. Vad tycker du? Tycker du att han har rätt? Som öser på ungdomarna massa våld i sin Snabba Cash-serie. Och sen sitter och pratar om mord och rättegångar och grejer i tv. Och tjänar pengar på båda hållen. Vad tycker du? Tycker du det är rätt?